En järvspank förbi och det var Järvdalen. Bäven, bävade att gå upp där. Jag såg en räv som hade en räv bakom örat. Akta listen. Listigt. Sikta högt, sa fågeln. Jag hälsade på honom och sa, vad händer? Jag sa till siffrorna 6 och 9 och göra 69. Jag sa till en skridskoåkare att bryta isen. Är det någon som bor i Bor? De är uppe i Jämtland. Men åh, de är ju jämt där. Jag är i Hälsingland och jag ska hälsa till er. Sälare säl, synta. Jag ser båtarna åka på vattnet. Vilket flyt de har. Jag sa till en medarbetare att jag vill starta en egen business. Och sa, it's not a new business. Det är en sann historia dock. Hi, my name is Dick. Alla Dix. Ah. Vi satte bilen och jag sa, nu kör vi. De skulle åka alla attraktioner på nöjesfältet för att han attraherade honom. Här är Härjedalen, härjer alla runt. Hajen hajade vad det var som var på gång. Jag sitter och ror i lugn och ro. Och det finns ingen oro.